Välkommen tillbaka till Norway Twins. Jag är Pia. Jag är Juro. Och vi är här med ett Sephora haul, eller Sephora inköpsvideo. Vem skulle nog tro att det gick an? Som ni ser så är inte vi hemma. Det är för att vi är i Köpenhamn och vi sitter på hotellrummet vårt på The Square Hotel. Något som är fantastiskt fint. Jag bara säger det. Så vi blev spurt om vi kunde ha ett Sephora inköpsvideo hvis vi gick inom. Vi visste vi skulle inom, vi bara visste inte om vi kom till att köpa något särskilt. Vi köpte något särskilt. Första tingen är en stor flaska med Triple Action Cleansing Water som dere vet att jag och Guro älskar. Den här är genialt att ta bort sminke. Så vi visste att vi hade lust att köpa en till av den här, men det visar sig att vi har fått en i sån jumbo size sedan vi var där sist. Jag köpte mig en flaska med Sephora sin neglelackfjärner. Den neglelackfjärnen här är suverän. Det är sån gammaldags neglelackfjärner kan man nästan säga. För det är som du måste ta över på dorull eller bomull och sånt och så gni av neglelacken själv. Men den här är otroligt bra och neglelacken bara flyr av med en gång. Nästa är ett set med sminkekoster från Sephora. Vi har hört väldigt mycket bra om sminkekosterna från Sephora från de amerikanska och engelska youtuberna. Det kostar 160 kronor per set. Men vi fant en sminkekost som vi egentligen hade lust på som kostade 160 alene, så vi bara sparar pengar hvis vi köper den här. Så det är två fluffy koster och så är det en liten fluffy kost och så är det en sån liten sån smudger kost typ ting. Och så får du en sån liten toalettmappe med då. Ja. Så very nice. Yes. Vi tänkte också nå bomullspads så då tog vi med den kostade 15 kronor för många 70. Ved kassa. Jag vet inte hur många gånger jag har hört de amerikanska youtuberna snackar om att det som på måte fälla de alltid går i på Sephora är alla dessa små tingar du finner medan du står i kö. Exempel 1. Det här är en Kat Von D Everlasting Lip Duo. Jag har hört mycket om Kat Von D sminka. Guro sa det att lipglossarna får väldigt bra reviews, så då köpte jag den här. Det kostar 180 kronor. Du får två stycken. Det är en ganska små størrelse, men då tänkte jag att då kan jag få en och så kan Guro få en. En ting jag har hört mycket om på från andra youtubere är neglelackene till Sephora och det är Formula X. Och de hade massa på tillbud. Den här kostar 31 kronor, har egentligen kostat 105. Och det är i färgen Picturesque. Det är en otroligt fin blåfärve. YouTube gör mig nyfiken på ting och det här är en av de tinga YouTube har gjort mig nyfiken på, så när jag fick chansen att köpa en till 31 kronor så tänkte jag ja, då vill jag pröva och checka om det är nå. Det här var någon Guro fant, men jag bara ja, släng det med. Det var på salg. Kostar 40 kronor. Det är något som heter Smart Roller. Och är då nail art stencil. Det här är då stjärnor som du tydligvis då kan. Nu rullar det över neglarna och så kommer det stjärnor på neglarna. Ja, så vi får se hur det går då. Nästa är ansiktsmaske och ögonmaske. Det här är sån där sheetmask, något som jag syns bara är morsomt i sig själv. Och det här är då också ögonmasker som vi fant ut vi måste matcha det. Så jag har köpt en gröna som är green tea och jag har köpt orchid. Ja. Så det blir kvällställ en gång när vi kommer hem. För det är väldigt deilig att göra om kvällen. Tror det eller ej så är det faktiskt jag som har shoppat mest på Sephora, så jag har två ting till. Det nästa är också något som jag fant på tillbud som kostar 30 kronor. Det är Nail Textile som är då det är liksom de där neglklistermärkena, bara att det här är stoff. Alltså jag har inte stor tro på att detta kommer att hålla väldigt länge, det ska jag bara inrömma. Men 30 kronor, då fant jag att väldigt morsomt att pröva. Sista tingen igen något jag har sett på YouTube och det är en sån Sephora. Jag vet inte helt vad det här heter en gång, men det här är i alla fall färgen Soda Pop och det ser lite ut som en sån iOS lip balm, men det är färg på den. Det är lite som baby lips för det. Ja, det är nog ska vi se Sephora Kiss Me står det här. Så jag tror det är det han heter, men jag syns den färgen här var väldigt fin så då tänkte jag att då ska jag pröva den. Det var det vi har köpt på Sephora i Köpenhamn. Tusen tack för att ni så på. Tryck liker hvis ni liker den videon här och så snacks vi. Ha det. Ha det.